mitten där först. Jag tänkte också det, alltså. Fy fan. Han inte blir förvånad. Nej. Egentligen på den här banan kanske man ska köra den här andra bilden. Vad är det för något då? Jag kör ju alltid bombbild. Menar du flamestrike-bild istället? Ja. Kanske bra på objektiv, jag vet inte. Ja, det jag tänkte. Ja, det låter ju bra. Jag tror man kan göra det även om du inte tar questen på level 1. Alltså att du tar grober ändå. Have you made yourself ready? Let us march forth. Jag har inte kört på så länge, jag kör en safe-bild här nu. Yeah. Ja, jag har inte kört på en månad. Jag brukar ta safe oftast. Oftast så hittar jag en bild med som jag kör jävligt bara för jag gillar det bäst. Ja, jag de är kör bara samt. Ja, jag kör också, alltså, typ av... Åh, jävlar! Fuck! Asså, det är bordet! I'm not an old man! Aj, shit, just jag är tank, jag ska vara... Nej, du, ingen flip här, din ho! Die, devil bird! Ja, vad snyggt! Glob! Globerna! Nej jävlar, du är inte healer, herregud, jag är ju helt... Gud, det är så varmt! Jaja, fy fan, det är helt sjukt alltså. Jo då. Ja, men ett fucking HP måste hon ha haft. Jag tappar Micke. Eller du kanske inte ens... Nej, du är båt. Never mind. Bara snabbt då. Ja. Ta äckna och komma på den här. Ja, nej, det var inte... Jag tänkte bara så varna dig. Men ja, okej. Okay, ja. Så... Ja. Fan, jag äter till randestunds sen 10 år tillbaka. Så det är helt sjukt. Kommer nog inte åt den här groven. Ja, det gjorde han. Tack. Jo då, jag har han! Kom in! Ja då! Hans och din ho. Där kom du fan inte undan. Kommer de mot dig, Micke, tror jag? Eller ja. Jävlar, ja. Oh. Ja, vad dåligt, herregud. Easy, you baited. Ja. Jag var inte ens nära på det. Ja, äter uggla. Det är det stora hitboxen, det kan inte du exakt. Åh!
Åh, vilken fritt. Vilken root. Ja. Det är min stora hitbox, menar du i spel eller IRL? Nu för tiden blir jag fan osäker. För 5 år sedan, då hade jag inte tvekat, eller undrat menar jag. Jävlar, han är illa. Han är ju jättedålig. Jag undrar om min... drömsladde i det. Packa ditt spel. Är det ingen som deffar? Akta dig Micke då, eller jag vet inte fan vart. Eller de kanske dom och jag vet fan. Nej! Oh. Fan, jag skulle ha hopp... Oh. Det är farligt mot Gerd. Oj, den går ner. Jag tycker det här, jag måste kolla. Varför det inte... Varför det hackar så mycket? Oj, jag står still. Men, okej, okay, ja. Snyggt där, Micke. Hon måste dö, va? Oj, dö! Bra, alltså. Yay. Yeah, boy. Jag kommer. Åh, oh, se. Fast han dör väl knappt va. Snyggt där. Det pushar lite. Mycket. Jag tror vi kan, ja vi kan ju skada keeper lite. Eller fort. Kanske jag chillar nu. Ta glob. Mm. Har vi inga min, snyggt. Fan objektet måste ju vara snart va eller? Ja han är som. Mm. Jävlar, ja det är lugnt. De kan komma, ja exakt. Bra med de är han, Garrosh. Jävlar, vår healer kommer han undan. Jag måste hjälpa honom. Hans ulta. Kör på Garrosh. Ja. Oh. Men vart, varför går det inte? Snyggt där. Nice.
Taggad? Fittnar. Ah. Men varför kunde väl ha ultat tidigare? Herregud. Snyggt där. Nice, snyggt. Kill still, kill still. Nej, snyggt. Jag fick det. Det var en kill still i alla fall. Ja. Nej, säkert här. Oj, här var hela laget. Det fattar jag inte gjort. Ge bailen. De åker på smisk i alla fall. Ja. Nej, skit också. Nej, synd. Ah, jag vet inte om vi ska dra. Ja, jag tror det. Vad gjorde han? Skadad dock. Men vi fick, där tog de typ, vi var numrärt underlagd där. Jag har ult här ja, på ja. Hans och kanske. Nej, jag visste. Jag känner. Jag går till Micke. Till han det här är jag själv va? Ja, nu är nog hela laget här. Ja, där. Ja, det var jättedumt. Tack, Anduin. Holy shit. Jävla ultad av han så vi kommer nog dö. Nej. Ja. Vi kommer. Kanske. Ja, nej. Nej, vi drar. Oj då. Säkert. Hur kunde den där missa Garrosh? Holy shit. Ja. Oj då. Guy didn't read the patch notes. Stay down, bitch. Ah, fuck it. Men vad gör han? Jag skulle ju köra! Alltså, vad fan håller han på med? Frågade jag igen. Ja, innan jag hade kört sig andra gången. Jaha. Jag hade ju typ fullt HP. Fan. Ja. Ah, ja. Nu är han jävligt långt framme dock. Han ja. Från mid. Fan, det där är så greedy. Kom igen, dra. Kanske bättre står här uppe. Åh, herregud. Gulta fick in där.
Ja, det jag gjorde inte ett skit i den här fighten. Jag fastnade nere med hans ult eller henne. Ja, det fan, det är svårt. De har mycket sådana super AES, men Hans och Orfea, även Tyrandes mitt i det. Därför har den här, så. Ja. Oh, nej, vad gör men vad han? Gör varför är han så långt ut för? Akta busken där, Valla. Nu är vi splittade också som fan. Men Anduin, du kan inte gå in där. Fan, du bara... Jävlar, de kommer invada. Nej, de måste hjälpa... Aj, ja. Och såg mig med Ugran, men jag gick... Jävla shit, är det oj, ja. Fan. Ja, var det en kamp på en gång då? De går från fem och letar ensamma med Ugra. Fan vad dåligt. Nej. Alltså, det är tidigare. Ja, men det är jättedåligt. Ja. Helt onödigt. Det var alldeles för sent där. Ja. Sen var det Jonsson som spelade jättedåligt, men... Och... Ja, men jag stod still där nere. Jag ja, den här matchen tror jag var ju stenhårt. Ja, vi kan hålla. Ja, jo, det är inte slut. Men Valla får ju mitten keepen med. Kanske. Nej. Inte riktigt. Jag tror... Fan, vad han tar kamp nu då, helt plötsligt. Kamps nu är helt värdelöst typ. Han så ultade vårat kamp nyss. De är nog där, eller är på väg kanske. Han har ju play of the game, han kan vara där, men... de har ingen tank, så han är själv där i så fall. Ja, jävlar, ja då löper jag dit. Ja, de kollar jävligt, så det är ingen ja, där. Nej. De kollar om vi gör det. Jag tar en bottenbo till. Micke, var det... Gå till kamp istället, tror jag. Då är vi på kampet. Vi kan ju... Jag vet inte om vi ska vänta in eller... Vi är ju... Jävlar. Valla är inte riktigt här än. Geros typ samtidigt. De var en sekunds skillnad bara. Men alltså Anduin, vi måste... Ja, nu måste vi all in här, all in. Han missar pilen. Jävlar vad fort jag gick ner. Men vad fan?
Vad händer nu? Från att vi ägde matchen tills vi får Tordäng. Nej, ja, Tordäng, vi var ju 2-3. Det är kamp som pushar, men om det är för mig. Nej, det här visst. Jo då! Fuck! Ah. Jag missade ut. Jag var helt säker att jag skulle träffa den där. Oh, nej, jag borde inte ha gjort det. Den dodgen. Ugglan. Oj, nej! Fan. Sen när jag ser att kamps är värdelös och kolla kåren. Jävlar, 3 katapulter. Ja, jävlar. Ja, det var katapulten som gjorde det här. Det var det jag tänkte. Ja. Jag tror det som är att tidigare early och tidigt midgame när man är utspridda och innan ult så hade vi så mycket starkare, men ja. Deras ult-kombo där de bara går in med Gerdo, ja. Orphea ult, Hanzo ult, det är så starkt. Ja. Bra mycket. Jag deppar bort, så kommer jag. Åh, vilken kastar jag nu på mig nu. Alltså, blir man... Jag trodde inte att man kan slå. Ah, vad nice, vad jag. Fan, vad snyggt det är för att vara. Ja, tack. De är fortfarande läskiga och går säkert 5 i buskar och sånt, ja. Så jag tror inte vi går ut. Det är farligt, Valle är halvt HP. Ja. De kommer nu, Micke. Fast han är topp, men då är väl alla där. Då är väl alla där. De kommer här. Är några av dem, några av dem. Kan vi ta det snabbt då? Och sen, alltså han... Åh, oh, herregud, han DM mig helt åt helvete varenda jävla gång. Nice. Nu. Did you? Vi kan gå mitt kanske. Let us destroy this fort. Jag är lite mer core damage, så varför startar de ut, alltså? Ja, jag menar det, varför det går, vad, alltså... Men alltså, Mikael har fullt HP, stå, coren, tack. Oh. Herregud, det var lite, ja men...
Det var hela laget, just det. Det var, ja. Det var tajt det där. Hade det varit 100 kord så hade man inte klarat. Ja, snyggt. Det är samma, det är skräll, samma. Skräll. Det var riktigt snyggt.